Se uppgiften, då subtraherar jag 20 från båda sidor så att jag får 2 z kvadrat ensamt. Så 2 z kvadrat är lika med minus 20. Jag dividerar med 2 på båda sidor så får jag z kvadrat är lika med minus 10. Sen tar jag roten ur på båda sidor så får jag att z är lika med plus eller minus roten ur minus 10. Så z1 är lika med minus roten ur 10 med ett i efter sig. Eller min andra lösning z2 är lika med roten ur 10 med ett i efter sig. Så där har vi våra 2 lösningar i C. Och i D här så vill jag först göra z kvadrat positivt. Så jag adderar 4 z kvadrat på båda sidor. Så får jag 18 lika med 34 plus 4 z kvadrat. Sedan subtraherar jag 34 på båda sidor. Och då får jag 16. Så jag får, och det är minus 16 jag får. Och så sen får jag 4 z kvadrat sådär. Sedan tar jag och dividerar med 4 på båda sidor. Så får jag att minus 4 är lika med z i kvadrat. Så z är lika med plus eller minus roten ur minus 4. Och då får jag att z1. Eller vi kan skriva så här först. Jag får att z är lika med plus eller minus. Roten ur 4, det är 2. Och sen ska jag ha ett i eftersom det var roten ur ett negativt tal. Så mitt z1 är alltså minus 2i. Och mitt z2 är alltså plus 2i. Sådär.